Välkommen till Radio Mises 55:e avsnitt. Denna gång i skuggan av ytterligare ett kungligt bröllop. Eller är det ljuset, Hans? Ja, det är en bra fråga. Jag såg inte själva bröllopet. Det är mest, jag tror att det är mest gamla tanter som kollar på sånt där. Men det är väl fint med att folk gifter sig, eller? Ja, det tycker jag är vackert. Jag tycker väl att... ja, alltså äktenskap är all, och bröllop är alltid trevligt. Och det får man väl säga till monarkins fördel att den är ju familjefrämjande i alla fall. Ja, jag kollar ju egentligen hellre på ett kungabröllop än till exempel en riksdagsdebatt. Varför jag säger just det här kommer ni förstå ganska snart. Men nej, men det var väl okej. Så där. Det är väl bra, kul att de gifter sig och sådär. Och monarkin får ju mycket skit just i såna här tider. Glada republikaner som ska förklara att det här är dumt och fånigt och kostar jättemycket. Men dels tycker jag inte det kostar så mycket. Jag menar, om du kollar på skattsedeln och jämför det med vad du betalar i appanage så är det ju en struntsumma. Ja, jag räknar ut den en gång. Jag tror att kungahuset kostar 15 kronor per skattebetalare och år. Schysst! Mm. Och jag betalar säkert en kvarts miljon i skatt varje år. Till pöbelväldet? Ja. Jag betalar nog mer än en kvarts miljon. Man ska komma ihåg att om man vet vad man betalar skatt så räcker det inte med inkomstskatt. Det ska vara arbetsgivaravgifter, moms och allkans andra dumheter. Så att, ja, 15 spänn eller en kvarts miljon. Jag kan ta 15 spänn, tack. Jan Guillou förklarade att vid kungliga bröllop råder intellektuellt undantagstillstånd. I Jan Guillous krönikor råder intellektuellt undantagstillstånd. Ja, nej. Nej, men han tycker väl att han är väl... Det är ju en sån här traditionell antirojalistisk vänster som ju måste påpeka att det största orättvisa som finns i världen är att det finns ett kungahus. Jag håller inte riktigt med. Jag vet inte vad det råder för undantagstillstånd vid allmänna val. Masspsykos tror jag det råder då. Nu är väl vi varken monarkister eller republikaner. Vi vill ju mest att man ska få vara i fred. Men om man tittar på nuläget... Ska man avskaffa något av de två så bör man ju börja med det som ställer till störst oreda. Ja, skademinimering säger ju att riksdagen ryker först naturligtvis. Ja. Sen kan man naturligtvis tänka sig, kan man ju fundera på om nu riksdagen rök så skulle väl kungahuset sannolikt kliva in i någon mån och ta lite mer utrymme och kanske ställa till med lite mer dumheter. Hur stor sannolikheten tror du att Carl Philip beslutade sig för att spärra in sin syster på Nyköpingshus och... överta tronen och invadera Danmark till exempel, ärkefienden? Ja, det vore ju lite av en dumhet förstås. Det vore ganska lustigt att ha en liten statskupp, en liten kunglig statskupp. Det var ett tag sedan. Det vore lite kul. Uppfriskande. Ja, absolut. Uppfriskande. Blanda om lite i samhället. Sådär. Nej, kanske inte. Men nej, jag tror inte sannolikheten är så stor. Vad kungahuset än ställer till med så kommer det aldrig komma i närheten av vad riksdagen ställer till med. Så att Carl Philip får gärna spärra in sin syster om han nu vill det. Och sen kan han väl för aldrig få invadera Danmark om han vill det också. Det skulle fortfarande vara billigare och mindre skadat än nu. För att jag vet inte, kan du tänka dig prins Carl Philip ridandes på en häst mot Danmark? Värjan för vind och försöka, ja jag vet inte. En syn för gudarna. Ja, problemet är att jag tror att han skulle försöka invadera Danmark i en STCC-rallybil istället. Mm. Så jag vet inte hur bra det skulle gå. Men ja, humor vore i alla fall. Ja, man får ju ändå säga att allt det royalistiska prålet har ju stora estetiska kvaliteter i alla fall jämfört med representativa väldet. Ja, någon poäng måste det ju fås för att det faktiskt är fint att se på. Till skillnad från en riksdagsdebatt då som är bland det fulaste som finns. Fruktansvärt fult. Hur länge tror vi dröjer tills de inte längre liksom klär sig ordentligt i riksdagen? Eller det gör de i och för sig inte, men vissa av dem har ju fortfarande kostym på sig där. Jag tror att det är främst högern som håller på det här med kostymen. Jag tror att Sverigedemokraterna är väl också rätt så välklädda. Ja, de brukar ta. Jag tror att de tar poänger på det. Det är intressant. Jag tror att resten av politiska spektret undervärderar vikten av att alltid ha kostym och slips i riksdagsdebatter. För jag tror att folk tänker, ja men han verkar veta att man ska klä sig ordentligt. Han har respekt för oss, honom röstar vi på. På tal om klädsel och prål.
Du tipsade om ett klipp från riksdagens öppnande 1974. Ja, det är jättefint. Det finns flera sådana, de har ju dykt upp på YouTube. Men det är faktiskt fint på riktigt. Jag vet inte, det är ju svårt att säga att man någonsin skulle ha någon respekt för demokrati. Men om det nu fanns ett uns av respekt så kommer den från den typen av ceremonier som man en gång i tiden hade. Man behöll ju mycket av ceremonierna kring monarkin och applicerade dem på demokratin, åtminstone i Sverige, under väldigt långa perioder. Riksdagens öppnande till exempel. Och... ja. Ja, jag var ju tvungen att se på det här igår. Det är nästan en timme lång. Ja, man behöver inte se på hela naturligtvis. Nej. Nej, det är, i alla fall första halvan är ju fin, tycker jag. Den är också historiskt bildande, så den kan vi rekommendera. Ska vi ta lyssna på en liten snutt? Svenska män och kvinnor, valda ombud för Sveriges folk. För första gången såsom Sveriges konung hälsar jag eder välkomna till ert ansvarsfulla arbete. Dagens ämne kommer att knyta an till det här på ett elegant sätt lite senare. Mm. Ska vi... ja, vi kan röra oss från kungar, Carl Philip, riksdagens öppnande och ta lite av det vanliga först. Jag tänkte börja med ett skämt. Jaha, vågar du? Du vågar det alltså? Jag vet, det är inte mitt skämt, så det är helt okej om det faller platt som en pannkaka. Det är från våran Slack-kanal, för de som inte vet det, så vi har inte en IRC-kanal, vi har en Slack-kanal. Där händer det lustiga saker nu och då. Det är ett skämt som går så här. Och nu, Klaus, du förstår hur det fungerar med skämt. Jag ska ställa en fråga, du ska säga jag vet inte och så vidare. Okej. Det är skämt på engelska för övrigt, det går så här. Why do European anarchists drink herbal tea? Jag vet inte. Because property is theft. Okej, det är en ytterst liten publik som förstår det där skämtet. Mm. Men till er som förstod det, varsågoda. Mm. Property is theft. Jag är fruktansvärt dålig på att berätta historier. Yeah. Ska du berätta en historia om när du berättade en historia sist? Nej, det ska jag inte göra. Det faller alltid platt. Ungefär när jag kommer fram till poängen så har jag glömt bort slutpoängen. Och då måste jag tänka, vänta nu. Då är det inte roligt längre, va? Nej. Nej. Min morfar var en historieberättare av rang däremot. Var det han som klättrade i Alperna i tennisskor? Nej, det var min farfar. Jaså, okej. Ja, man kan inte vara rolig och alpklättrare samtidigt. Ja, han var också en historieberättare. Det var han som sov på golvet för att det blev man hård av? Jajamän. Ja. Ja, ska vi ta veckans Mises? Ja, tycker jag. Vi tar veckans Mises. Och den kommer från Omnipotent Government. Och den dag vi översätter den så tror jag att den måste översättas till den allsmäktiga staten. Det känns väl Omnipotent Government, allsmäktiga staten. Jag tror att det är rimligt. Kapitel 11, som heter Illusionen om en planerad värld. Och på sidan 241... i Mises Orgs utgåva så hittar vi en rubrik som heter Det diktatoriska komplexet. Tänkte jag citera. Citat. Människan föds som en asocial och antisocial varelse. Det nyfödda barnet är en vilde. Egoismen är hans natur. Enbart livserfarenhet och upplärning av föräldrar, bröder, systrar, lekkamrater och sedan andra människor tvingar honom att erkänna fördelen med socialt samarbete och därför ändra sitt beteende. Vilden vänder sig sålunda mot civilisation och medborgarskap. Han lär sig att hans vilja inte är allsmäktig och att han måste anpassa sig till andra och anpassa sitt agerande till sin sociala miljö. Att andra människors mål och handlingar är ett faktum som han också måste ta hänsyn till. Neurotiken saknar denna förmåga att anpassa sig till sin omgivning. Han är asocial och når aldrig någon jämkning med det som faktiskt är. Men oavsett om han gillar det eller ej så har verkligheten sin egen väg. Det är bortom neurotikernas makt att eliminera sina medmänniskors vilja och handlingar och sopa allting framför sig. Därför försvinner han in i dagdrömmar. Den svagsinte, utan styrka att fortgå med livet och verkligheten, ger efter för längtan om envälde och förmågan att underkuva alla andra. I hans drömmars land bestämmer enbart han. Det är riket i vilket han alena ger order och alla andra lyder. I detta paradis händer bara det han önskar.
allt är sunt och rimligt, det vill säga allt motsvarar exakt hans idéer och önskemål. Det är rimligt ur synvinkeln från hans förnuft. I dessa drömmars hemlighet tillskriver sig neurotiken roll som diktator. Han själv är Caesar. Slutcitat. Mm. Det springer omkring en del neurotiker alltså på gatorna. Ja, det är ju så här att de som har läst lite Mises vet att Mises faktiskt, jag tror att Mises såg upp till Freud en hel del. Han såg Freud som en ganska stor vetenskapsman. Det kan ju debatteras beroende från vilken vinkel man kommer från. Men han använde en hel del freudianskt språk. Framförallt just det här om neurotiker och mänskliga neuroser. Som något som drabbar människor som inte klarar av att acceptera verkligheten på något sätt. Det är ett språk som återkommer ibland hos Mises. Just det. Tänker på antalet med barnet som en vilde. Mm. Vi pratade om Rousseau här för några år sedan. Och hans bok Emile. Hans syn var ju att... Vad han sa så här. Boken börjar... Allt är gott när det lämnar alltings upphovsman. Allting förfaller i människans händer. Alltså, ja. Alltså barnen föds inte som vildar, de föds som goda. Och sen blir de då förstörda av sin omgivning. Just det. Och här säger ju Mises i princip raka motsatsen. Att barn föds utan någon förmåga att förstå sig på socialt samspel. Och varför man ska bry sig om andra. Och sen steg för steg så lär de sig det här. Mm. Av föräldrar och uppfostran och annat. Men det finns ju två... Kom in på det också. Det finns ju faktiskt två delar av den klassiska liberala rörelsen. Det fanns två parallella spår egentligen. Och dels hade ju Rousseau å ena sidan som såg samhället och framförallt det borgerliga samhället då, som någonting som bara förstörde och någonting som hade fördärvat människan. Och så hade du Mises ju som var på något plan en framstegsromantiker. Men han hade ju levt just efter 1800-talet när framsteg blivit en så naturlig del av samhället. Så han såg det som att samhället gick framåt så att säga, att det blev bättre. Vi kunde göra det bättre med hjälp av korrekt formulerade idéer, till exempel uppfostra barn. Så kunde vi alltså skapa en bättre värld att leva i och människor kunde läras upp från sitt relativt primitiva urtillstånd. Det här är också den anda som präglar den tidsepok vi ska prata lite grann om här i senare, frihetstiden. Mm. Allt skulle göras nytt. Ja, och Mises är en klassisk liberal och han är en mycket stor liberal i den tid han lever i. Och ibland så kan man tycka att han tillskriver människans potential till förbättring lite för mycket. Samtidigt, det är en tilltalande idé att man skulle kunna göra världen bättre. Och bevisligen går det i viss mån. Världen har ju blivit bättre i många aspekter. Samtidigt så måste man alltid komma ihåg att man kan göra världen sämre också om man inte aktar sig. Och det finns väldigt mycket traditioner som är till för att bära med det som faktiskt vi har lärt oss är bra. Det finns ett värde i, nu blir det så här konservativt mög igen, men det finns ett värde i att inte bara försöka göra bättre utan även bevara det som är bra. Om vi säger så då. Mm. Sen tror jag att om Mises hade levt idag så hade han kallats för stockkonservativ bortom vad som konservativa idag accepterar. Bortom räddning. Ja, absolut. Ja, det var veckans Mises det. Mm. Jag hittade en sak som jag måste fråga. Klaus, det här är ett ord. Vet du vad estopism är? Estopism heter det på engelska. Constipation vet jag vad det är, men jag vet inte vad estopism är. Nej, det är inte relaterat. Nej, det är ett begrepp myntat som är vad gäller libertariansk lagteori. Och det myntades av... Vad heter han som skrev On Intellectual Property? Kinsella. Ja, Steven Kinsella. Han är ju lagteoretiker. Och estopism är hans begrepp för att förklara att någon som har brutit mot andras rättigheter, det vill säga brukat våld mot andra, kan inte längre kräva skydd mot att andra brukar våld mot honom. I artikeln jag läste då handlade om huruvida dödsstraff är juridiskt acceptabelt eller inte. Och Kinsella ställer sig då och säger att juridiskt sett så är dödsstraff, finns det inget problem med dödsstraff. Sen kan det finnas andra aspekter som är problematiska. Och han hävdar att det här gäller just för att om du mördar någon så har du inga egentligen, du kan inte göra något juridiska anspråk på att inte bli mördad själv då du bevisligen med dina handlingar har sagt att du tycker det här är okej. Och det här beskriver han då med begreppet estopism. Ja, men det är ju ganska, det var ju så det fungerade
under mer civiliserade tider. Det vill säga man förverkade sin rätt till skydd av samhället och lagen. Och man blev fredlös eller laglös. Ja, och just begreppet laglös tycker jag är jättebra. Och det är lite bizarrt att det inte finns, folk inte görs, eller bizarrt, vi tycker vi är så moderna. Men att göra någon laglös ska man veta att det var en ganska fruktansvärd dom. För det innebär i princip att du har inget skydd överhuvudtaget. Du kan inte förvänta dig någon form av stöd eller hjälp eller ens undvikande av våld från medmänniskor. Laglösa betraktades som den värsta sortens avskum och bemöttes vanligtvis med gevärspipor. Mm. Och inför hotet om det så ska man ju veta att det fanns ett antal människor som frivilligt har anmält sig för brott de har begått. Helt enkelt för att de vill inte leva det livet och de inser vad det innebär det de har gjort och vad det skulle innebära att bli laglös. Men så är det inte längre. Nu ska vi betala för fängelse, för att folk ska sitta i fängelse istället. Mat och husrum, fri styrketräning, sitta med andra laglösa och planera kommande brottslighet. Det är det som händer om man begår brott i Sverige. Mm. Så är det. Just det. Begår man tillräckligt allvarliga brott så får man också bostad och jobb på kommunen. Ja, absolut. Tillbaka och åka och skjuta någon i Mellanöstern så får man gratis boende. Vad var det Nicodemus? Han kallade det för den terapeutiska staten. Mm. Ganska bra uttryck faktiskt. Det begreppet misstänker jag kommer från. Det finns en bok som heter The Triumph of the Therapeutic. Och naturligtvis så kommer inte jag ihåg författaren trots att jag läste den här boken för 3 månader sedan. Det är en intressant bok ska sägas. Författaren argumenterar för just det att vi har uppnått ett terapeutiskt tillstånd som har ersatt det tidigare religiösa tillståndet. Vi tror inte på saker längre utan vi tror i något mån på psykologi. Så vi psykologiserar sönder allting. Och naturligtvis även statsmakten då, fruktansvärt psykologiserad och psykologiserande. Och då blir det naturligtvis naturligt att fundera över ja, hur ska man hjälpa dessa förvirrade våldtäktsmän och mörker. Och hur ska man hela samhället med psykoterapi i princip? Ja, vi har ju olika typer av fobier överallt. Det är homofobi, när folk springer kring och är rädda för homosexuella. Vi har islamofobi, när folk springer kring och är rädda för islam. Rädda för flygande koraner, kommer flygande längs vägen. Alla springer in. Islamofob, katastrof. Ja, det är mycket fobier. Jo, men det är ju också ett sätt att försöka... Att använda ordet fobi när det inte på riktigt är en fobi utan helt kan handla om att någon rent krasst ogillar någonting på gott och ont. Så försöker man på något sätt tillskriva sina meningsmotståndare att det är någon form av sjuklighet i det hela. Mm. Att det är någonting som kan botas. Och jag kan visst, om någon tycker någonting som är konstigt eller fullständigt ologiskt, då ska man inte bota dem, då ska man ju övertyga dem om fel deras uppfattning. Bota är ju, jag menar, piller mot homofobi, är det vi som åsyftar liksom? Vi måste skaffa homofobipiller, islamofobipiller. Det blir ju så bizarrt att man använder de här begreppen. Mm. Eller det kanske är utsättningsterapi som man behöver, alltså om man är homofob så måste man bo i ett homosexuellt kollektiv i några veckor så man lär sig att förstå den homosexuella kulturen. Nej, jag vet inte, nu spårar det bara ut igen. Skit i det här. Ja, vi ska köra lite dumstrut kanske. Dumstrut. Den vådliga verkligheten gör sitt inträde. Jag har fått en uppgift där jag ska försöka räkna ut vad DDT, hur mycket av det som finns kvar, trots att det var länge sedan jag använde. Och det kan vara rätt bra att veta. Man vill veta hur förorenad är en mark, hur länge kommer den vara förorenad. Vi måste ju börja med bibliotekshögen. Ja, det är... Den har utvecklats nu till bibliotekshögerextremism, läste jag också. Mm. Jag är en mycket stolt del av bibliotekshögern. För att vara bibliotekshöger betyder att man tycker att det ska vara tyst på biblioteken. Du stödjer tysthetsnormen alltså? Ja, jo. Norm. Norm. De tror att... Oh, jag blir riktigt förbannad på det här. Alltså. Det är liksom så här att biblioteken är tydligen de nya fritidsgårdarna. För det finns inte nog med fritidsgårdar som ska barnen skrika och kasta nötter inuti i biblioteken istället. Och när man inte får göra det här, då blir man så arg. Då ska man även slå personal i biblioteket. Och jag såg en intervju med en kille som... Hans anledning till att han var elak och förde ett liv i biblioteket, det var att
han blev tillsagt på ett respektlöst sätt om att han borde vara tyst. Och jag blev då så här, dra åt helvete. Det här biblioteket har vi finansierat våra skattepengar. Duger inte så kan du sätta dig i en soptipp och ja, blev så arg igen. Jag vet. Nej, men vad är det för jävla samhälle? I ärlighetens namn, folk ifrågasätter att man ska vara tyst på ett bibliotek. Att, jag menar, bibliotek, det är istället där det finns böcker man ska läsa dem. Om ni vill ha disco så får ni gå någon annanstans. De har ju ingen lokal. Nej, men bygg en då. Köp lite jävla plank och bygg. Nu har jag svurit så här 4-5 gånger i rad. Det är helt hopplöst. Var det inte tragiskt. Paulina Neuding som skrev en artikel om biblioteken här? Och hon förklarade att det sitter folk som kastar solrosfrön. De sprider konstig rök och de ropar på sina kusiner. Och då blev hon anklagad för förtäckt rasism här i DN, tror jag det var. Eftersom hon gav de här signalerna som alla är förknippade med invandring. Om det var rasism var den inte förtäckt, säger jag. Om man nu anklagar då för rasism på riktigt och inte förtäckt, det var ingenting förtäckt allt. Om man är av åsikten att hon menade att... Nej, jag vet inte. Det står stilla i skallen på ibland. Min poäng varandes... För det första att Paulina Neuding faktiskt skriver bra saker ibland. Men för det andra, det här att dra fram rasismkortet är ju så tröttsamt. För att vi vet alla att det är i så kallade utanförskapsområden som majoriteten av alla sociala problem uppstår, naturligtvis även med stök, bråk och våldsamheter på bibliotek. Ja, men det händer inte på Lidingö. Jag tror inte det finns någon bibliotek på Lidingö, men om det gör det så tvivlar jag på att det händer där. Så det händer i sådana områden där det finns folk som kommer från jobbig uppväxt, tråkig social bakgrund och så vidare. Och det är dessutom ingen nyhet att majoriteten av alla, alltså mängden underklass som inte härstammar från Sverige jämfört med mängden underklass som härstammar från Sverige, de proportionerna är det ingen som behöver ifrågasätta. Vi vet att folk som kommer hit oftast blir social underklass, åtminstone initialt. Så jag förstår inte vad argumentet är. Att man inte får påpeka att det kastas nötter på ett bibliotek. Jaha. Mm. Nej, jag vet. Ska upplysa om att det faktiskt finns bibliotek på Lidingö. Alltså, kastar de nötter där? Nej, det tror jag inte. De kastar överklassnötter där, säg som det. Det är pistagenötter. Mm. Lidingö stad heter det förut. Jo, nej, men det är ju så här att det här är en metadebatt. Det här är en debatt om någonting som inte... Alltså, det är en debatt som handlar om någonting annat än verkligheten. Tysthetsnormen är en metadebatt. Det är sinnessjukt att tala om en tysthetsnorm. Man har på allvar fel i huvudet om man framför det argumentet. Och sen får väl folk gärna göra det om de vill. Nu sitter jag också och sjukdomifierar mina meningsmotståndare. Lider du av tysthetsnormfobi, Hans? Klass, hur ska jag kunna föra ett resonemang när du gör så här mot mig? Nej, men det... Nej, det är urbota dumt. Ja, i vilket fall. Men... Jag kan ta en annan sak. Nu är vi inne på att samhället är hopplöst just nu. Så kan jag ta en uppföljare. Nämligen, det finns vd för Timbro. Det är en kvinna nu, jag glömde vad hon heter. Men hon skrev en artikel i alla fall, fast på Dagens Samhälle. Och den, när jag ser en artikel med titeln Finns det inga gränser för vår ynklighet, då kommer jag att läsa den. För jag misstänker att det innehåller något bra. Så jag ska citera lite ur den också. Den handlar om svenska skolan och skillnad mellan svenska skolan och svenska föräldrar och resten av världen. Det går ungefär så här. Citat. Jag har sällan känt ett sådant främlingskap som denna förmiddag och en sådan ledsnad över den kultur vi har utvecklat. Läser man tidningar tycks det inte finnas några gränser för vår ynklighet. Blotta tanken på att det finns rika människor gör oss sjuka, sägs det från vänsterhåll. Åsynen av fattiga människor gör oss moraliskt avtrubbade, sägs det från högerhåll. Och i medelklassens malmsten soffor pyr ängslan, inte för de fallande kunskapsnivåerna, utan för att den bubbelplast vi försöker iklä våra barn aldrig kan bli så heltäckande att den kommer skydda den från skråmor. I kulturer som är på väg att lämna fattigdom skapas ofta starka drivkrafter till arbetsetik, konstaterade skolforskaren Gabriel Salgren i en mycket intressant studie av den finska skolan. Så var det i vårt östra grannland under efterkrigstiden, och vi ser nu liknande tendenser i Polen och Estland. Ömsesidigt välståndsdrivna resultathöjningar där tillväxt och skolutveckling går hand i hand. Budskapet som förmedlas till mig och de andra föräldrarna är något annat. Här ska min son varje dag ställa sig frågan om han ändå inte känner sig lite kränkt.
Och det är ju, alltså, det finns ju folk som förstår vad som pågår. Här är ytterligare människor som förstår vad som pågår. Att vi är vår... Vi är så ängsliga och kränkta och skitnödiga så att vi vill linda in hela samhället i bubbelplast så ingen mot förmodan får en liten rispa, för det är otänkbart. Och det bevisar ju bara hur bortskämd svensk medelklass är. Mm. Man hade ju kunnat tänka sig att om man nu har uppnått vår välståndsnivå och vår så kallade trygghetsnivå, så skulle man kunna ägna livet åt något fint och något bra. Och bildning, fortbildning, försöka skapa ett samhälle som premierar högre värden. Och istället så sitter man nu skitnödig och orolig över att någon snubblar i korridoren eller att någon blir kränkt och man vill ha trigger alert för att någon skulle kunna ha en åsikt som någon annan får lite ont i magen av. Jag har hört jättemånga åsikter som jag har fått ont i magen av, och det är jag ganska glad för. Då kan jag åtminstone fundera på varför jag har ont i magen av dem. Mm. Om man skulle ta och filosofera över var det här fenomenet kommer ifrån och vad det beror på. Hur det sammanfaller med moderniteten i övrigt. Hade man det här problemet på Gustav den tredje tid? På Gustav den tredje tid? Det tror jag nog inte. Man har ju alltid narrats lite med borgerligheten för att den är fjollig. I någon mån tror jag att det alltid har funnits en liten klick av borgerligheten som bevisar det här som sanning. En liten del av borgerligheten som är fruktansvärt fjollig. De har det väl ställt. De går och oroar sig över petitesser och nonsens. Men att det är så många är ju det som är så förskräckligt. Att det finns enstaka människor som sitter och är nervösa över allting, det har väl alltid funnits. Men nu verkar det vara en majoritet av befolkningen. På Gustav III:s tid så, ja, fanns väl säkert någon nervös hovdam och någon farbror som sprang omkring och var kring sig, om sig och kring sig med allting. Men i breda folklager misstänker jag att man var upptagen med format för dagen och tak över huvudet. Nu var det också så på den tiden så hette det ju heder också. Eller kanske vi ska gå tillbaka ännu lite längre i tiden när det talas om heder. Och blir man kränkt då så stack man kniven i vederbörande så löste det sig problemet. Ja, då var det holmgång som gällde. Mm. Holmgång är ett fantastiskt begrepp. Holmgång, det är väl när man ska... Man gör det inte på en holme, det är snarare på en kobbe. När man två män ska gå fejd med kniv. Och så binder man ihop dem med ett rep för att ingen ska kunna fly därifrån. Och sen den som går därifrån levande vinner. Riktigt så blodigt vill vi nog inte ha det. Men det är som är intressant, särskilt på medeltiden och där kring, är att för blott en sån sak som ärekränkning så var en strid till döden rimligt, ansågs det. En allvarlig ärekränkning så gick man strid till döden, och sen beroende på vem som vann så var det olika bötesbelopp som skulle utbetalas, för att, beroende på om det, han som hade förelämpat hade dödat den andra, då fick han betala en viss mängd böter, och om han som hade blivit förelämpad hade dödat den andra, då. Jag ska citera Wikipedia. En holmgång var en typ av envig eller duell i nordisk forntid och ett vedertaget sätt att lösa tvister. Jo, lösa tvister naturligtvis. Absolut. Den som nekade en utmaning till holmgång kunde bli förklarad niding. Vinnaren kunde ibland ha rätt till förlorarens hustru och ägodelar. Vad tror du utvecklades ur detta, Hans? En liten snabb praxeologisk analys. Risken finns väl naturligtvis att det dök upp män som gjorde sig till experter på holmgång. Duktiga krigare som tar för att man kan tjäna pengar på att utmana folk på holmgång, för ingen vill bli deklarerad niding, såklart. Då ska jag läsa slutet här också. Enligt isländska sagor fanns krigare som reste runt och missbrukade rätten att utmana män på holmgång för att besegra flera män och lägga beslag på allt vad de ägde. Så där var en snabb praxeologisk analys på stående fot kan göra. Ja, praxeologiskt sunt. Nåväl. Ja, ska vi fortsätta? Mm. Har du noterat att Expressen har mer och mer börjat komma till sans? Mm. Eller ja, till sans vet det fasen. Men de har ju två krönikörer i alla fall. Som, ja, vad var det? Anna Dahlberg heter ju hon, den ena. Mm. Hon skrev någonting nyligen om att det ser hopplöst ut för Socialdemokraterna och att det börjar uppstå en ny höger. Hon vill inte kalla det för en traditionell höger, en nationell höger, utan hon kallade det för en klipp dig och skaffat jobbhöger. Just det. Och den analysen tror jag är väldigt korrekt. Folk börjar på allvar känna sig att det här eviga gnällandet, folk kan mycket väl börja gå till höger just för att de vill säga åt alla gnällspikar att klipp dig och skaffa ett jobb. Bara de inte går till bibliotekshögen. Sen kan jag tycka att de första som faktiskt borde klippa sig och skaffa sitt jobb, det är riksdagsledamöter, men det är en annan historia.
Nej, men det kommer ju läsbara saker från Expressen. Hör och häpna. Anna Dahlberg skriver en enstaka läsbara. Och även, vad heter hon? Ann-Charlotte Matthäus. Mm. Och de får ju ganska mycket skit för det här. Hon var den första som kröp ur åsiktskorridoren för ett tag sedan. Som hon sa, var det hon som skapade? Ja, hon var med och byggde upp den, sa hon. Mm. Sen kan man ju argumentera om det är omvändning under galgen eller vad det heter. Ja, det är säkert. Alla måste ju äta. Ja, men absolut. Det är någon form av skifte i tendenserna i Sverige. Och likadant den eviga invandringsfrågan som jag fortfarande är precis lika trött på som tidigare. Nu är det ju faktiskt så att nu pratas det ju faktiskt om vissa saker i det här landet. Och det är väl bra på sitt sätt, framförallt för att jag förstår aldrig vad tabut skulle vara till för. Jag har till och med sett analyser som har börjat förklara hur den här perioden när det blev förbjudet att prata om invandring uppstod någonstans under Reinfeldts andra period. Kung Reinfeldt gick gemensamt ut med Miljöpartiet och förklarade att nu ska vi minska antalet människor som röstar på SD. Det ska vi göra genom att ha en mer generös flyktingpolitik. Senaste mätningen säger att SD nu är ett fåtal procent från sossarna och moderaterna. Ja, det finns inget som stoppar den här trenden heller. Nej. Så att från djupet av mitt hjärta vill jag säga grattis, Fredrik Reinfeldt. Grattis. Du kommer bli ihågkommen för att du lyckades åstadkomma raka motsatsen till vad du sa att du skulle göra. Får jag citera en Matteus? Ja, visst. Hon skrev just det här som du nämnde, triggervarningar. Så har jag kommit till Sverige nu, ett amerikanskt vänsterliberalt universitetspåfund. Men nu har du nått svenska stränder, kryper in i svenska akademier. Det finns självklart ett otal jönsar av manligt kön i denna nyintoleranta väckelserörelse. Men den tycks i hög grad vara kvinnodriven. Den är bokstavligen oacceptabel. Och jag ska kanske utfärda en triggervarning här. Kvinnor som inte står ut med fria tankar och smärtsamma ämnen bör ägna sig åt något annat än högre studier. Starta ett kaninpensionat. Det jag tycker om är att de törs säga saker som andra tänker nu. Det är inte så snällt, utan nu är det faktiskt åthutning som gäller i vissa de här krönikorna. Det är på tiden. Mm. Så visst händer det några smått positiva saker i medievärlden i Sverige. Det är lite uppmuntrande att någon åtminstone vågar säga sanningen, om än inte så farliga sanningar än. Ja. Vad har vi mer i struten? Jo, vi kan ta en positiv nyhet. En autistisk pojke, naturligtvis i USA, bedömdes vara hopplöst efterbliven vid två till tre års ålder. Då tog hans föräldrar honom ur skolan och hans kära mor hemskolade honom. Han gick in i college vid 11 års ålder eller någonting. Vid 17 års ålder har han nu i princip tagit sin doktorsgrad. Han har tagit sin doktorsgrad i teoretisk fysik och är nu elitforskare inom astrofysik vid 17 års ålder. Han bedömdes vara hopplöst efterbliven vid 2 års ålder av skolans, ja, inte fan vet jag, syokonsulenter. De gjorde väl en utredning. Ja, men Hans, om han gått ur skolan så tidigt, vad har han då för värdegrund? Ja. Han har ju missat det absolut viktigaste med skolan, socialiseringen. Ja. Det visar ju bara att han hade troligtvis haft en katastrofal uppväxt i vilken skola som helst, förutom den som drevs av hans mor. Och nu är det naturligtvis, det är kanske inte alla som har möjlighet att göra det, men hon hade möjlighet och valde att göra det. Och artikeln läste så att det var förut fruktansvärt enkelt. Hon lät honom ägna sig åt det som han var intresserad av, och sen i övrigt så var det bara uppmuntring att försöka klara av att umgås i sociala sammanhang, eftersom han bevisligen hade svårt för det eftersom han föddes autistisk. Och tydligen så går det hur bra som helst, och han turnerar universitet och får ställa upp på intervjuer, fast jag misstänker att det han främst vill ägna sig åt är astrofysik, så han sitter och gräver formler dagarna i ända. Det här visar en ganska tragisk sak med det allmänna skolsystemet. När alla ska gå igenom samma läroplan, oavsett talang och läggning. Det här var ett extremt fall då, men hans mamma fokuserade på det som han var bra på, det som han kunde, det som han hade talang för. Och då kan man ju fråga sig vad det gör med en sån killes självförtroende. Om han skulle suttit traggla
drama, kanske. Lärt sig spela teater. Hur tror du han skulle ha känt sig då? Jag bara gissar att han skulle kanske mått ganska så dåligt av det. Mm. Vi kan ju ta en utbildningsteoretisk poäng här också. Det finns ju en rörelse, en ganska liten rörelse, som hävdar att det moderna skolväsendet, dess största brist är att alla tvingas att ägna mest tid åt det de är sämst på. Mm. Alla ska nå upp till en viss grundnivå och då ska alla, då blir det så att alla kommer ägna mest tid åt det de är sämst på. Och det här är någon form av förvanskning av gamla tiders liberala utbildning, då man skulle ha en bred utbildning. Då var det ju liksom den klassiska humanistiska utbildningen. Men nu för tiden så är det ju så uppsplittat i massa skitämnen som inte finns framförallt. Och sen ska alla lära sig grundläggande naturvetenskap, grundläggande socialvetenskap, det vill säga samhällsvetenskap och andra bla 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 ämnen. Och vad är poängen med det här, får man fråga sig? Ja, att alla ska ha en grundutbildning. Ja, men är det någon som kommer ihåg någonting ni lärde på högstadiet som ni inte var intresserade av? Eller på gymnasiet för den delen? Jag minns inte ett jota av det som jag inte själv var intresserad av. Vi ska också komma ihåg det att den klassiska bildningen, som var väldigt bred då, den var ju inte heller den var ju inte till för alla. Den var ju till för de som hade läshuvud. Ja. Så att jag kan ju tycka att läsa, skriva, räkna har de flesta nytta av att kunna. Och utöver det så låt folk välja en yrkesutbildning de tycker verkar rolig. Hur svårt är det liksom? Därtill tycker jag att man ska ha historiestudier också. För att lära sig av förfädernas lyckade och misslyckade försök till samhällsbygge. Vill du ha dem med tvång, Klaus? Få höra nu. Jag vill ha dem med tvång. Du vill ha dem med tvång? I statens regi. Historia ska vara ett kärnämne för att kvaliteten ska garanteras. Läroplanen, Klaus. Läroplanen. Kontakta läroplanen omedelbart. The läroplan is strong with this one. Ja. Nej, men absolut. Ja, historia är ett väldigt viktigt ämne. Jag tycker att alla som inte fullständigt kräks över tanken på historia borde fundera på att slå upp lite historieböcker och ta då inte de här standardverken, för det är mest nonsens, utan hitta något ämne som intresserar er och börja läsa, så ska du nog se att du kommer hitta annat intressant också på frivillig basis. Problemet är med det, att historia undervisas så kliniskt och man får ingen inblick i personer och motiv i moderna historieböcker. I alla fall tycker jag, om man gå in på Runeberg och läs någon av de här gamla historieböckerna som man hade i skolan, som visserligen var propagandistiska på sitt sätt, men de är i alla fall mycket mer intressanta att läsa. Man får läsa om den här personen, hur han var, vilken karaktär han hade. Han var en god person, han var en dålig person och så vidare. Det är mycket mer intressant. Vi ska nämna det också. Kanske inte alla som vet vad Runeberg är för någonting. Ja, just det. Vi kanske inte har nämnt det en enda gång. Vi får väldigt mycket av vårt material om svensk historia kommer därifrån. www.runeberg.org tror jag. Det är ett svenskt projekt som drivs från Linköpings universitet, där man digitaliserar gamla böcker, gamla viktiga böcker. Det största man har gjort är Nordisk familjebok. Men även en del så här populära kulturella böcker. Där naturligtvis copyright har utgått, för att det här är ett betalas med offentliga pengar, så de kan inte digitalisera böcker där inte copyrighten har gått ut. Men det rekommenderar vi. Där finns det mycket att frodas. Det finns mycket böcker från 1800-talet där, även om det finns ännu äldre. Så det finns väldigt mycket från 1800-talet och tidigt 1900-tal. Och det kan man dessutom engagera sig och hjälpa sig att korrekturläsa. De använder ju sån här, de använder ju sån här mjukvara. De fotograferar ju alla sidorna och sen använder de mjukvara för att lista ut vad texten innebär. Och dels så har de ett, du kan ju se bilder på varje sida och du kan bläddra på varje sida, men det finns även en där de försöker få ut texten, och där kan man hjälpa till att korrläsa det om man vill vara hjälpsam. Just det. OCR-scanning. OCR-scanning heter jag. Kommer du ihåg, berättade vi om förresten om Jon Karlung, han var på Freedom Fest. Berättade vi om när han fick ett krav att leverera 70 000 sidor med kundinformation. Ja, just det. Till någon myndighet. Och det gjorde han naturligtvis, men han drog ut den i, han la den på PDF. Använde typsnitt som heter Sovjet.
Och gjorde den icke OCR-skanningsbar. Nej, precis. Icke sökbara PDF. Det var i princip stora bilder på texten. Så att vill de få in det i ett register, så är de först tvungna att skriva ut de här 70 000 sidorna. Stoppar en OCR-apparat. Hoppas att den klarar av det här bizarra typsnittet. Och bevisligen så hade de uppfyllt lagkraven. Mm. De fick ju bara sitta och slå i den där. Den var inte sökbar heller. Den var också krypterad, den här filen, med ett lösenord på. Det var någon... namnet på Stasi-chefen i DDR var det som var lösenord. Ja. Bevisar ju att även frihetskämpar har ett ganska utvecklat sinne för humor. Ja, visst. John Carding är fin. Mm. Nej, det är bra. Jag tänkte vi skulle nästan avsluta dumstruten. Jag tänkte bara ta en liten datapunkt här som Henrik Alexandersson slängde ut på sin blogg. Och vi är ju inte särskilt intresserade av narkotika och droger överhuvudtaget. Jag tycker väldigt illa om droger. Men jag väljer att notera att han hade dragit ut status, eller vad heter det, statistik över brottsligheten. Och hör och häpna, Klaus, kan du gissa hur stor del av alla som åker blir dömda för brott som blir dömda för ringa narkotikabrott, det vill säga i princip för eget bruk? 2014. Andel av anmälda brott, eller? Ja, precis. Anmälda och dömda. Vi kan börja med anmälda i alla fall. Ja, kanske 20%. Nix, det är nästan 50%. Som Henrik Alexandersson skriver, avskaffa ringa narkotikabrott, halvera brottsligheten. Vi kan ju bara gissa hur mycket resurser från riktig brottsbekämpning som tas. Sen ska man väl säga lyckligtvis eller olyckligtvis, jag vet inte, så mindre än hälften blir dömda. Men det betyder också att vi har en ohygglig mängd meningslösa brott, meningslösa brottsutredningar där det kan inte styrkas, blir inte dömd för någonting. Det vill säga man hade kunnat låta bli att ta dem från första början. Jag tror att det här är relaterat till polisens poängsamlingssystem. Det tror jag definitivt. De får sådana här coins och så får de sådana här badges när de, varje gång de tar fram en knarkis. Och de har någon slags internt poängräkningssystem. Och jag läste Leif G.V. Persson. Han förklarade att du får till och med en poäng per påse du beslagtar. Och de kan alltså räknas som egna brott. Och det ger jättemånga poäng. Det var ju någon som räknade ut att om vi bortser från våldsbrott, för alla brott förutom våldsbrott där man fortfarande har en viss upplösningsgrad, mord löses de flesta i Sverige, men förutom dem så är upplösningsgraden för övriga brott i princip 3-4% i Sverige på sin höjd. Mm. Polisen löser inga brott i Sverige. De samlar pinnar istället och samlar narkotikapåsar. Ja, och sen så är det så att ska du ut pengar på försäkringsbolaget så måste du anmäla, och det är ungefär det som de tar ner anmälan. Det här måste ju vara polisens variant av new public management. Mm. Det är ju en av de saker jag hatar mest på jorden, eftersom man har tagit en tillverkningsprocess och förvandlat till offentlig förvaltning. Det här är ja, garanterat polisens variant av new public management. Du ska mäta pinnar, det ska vara mätbart. Ja, men det visar så tydligt att det du mäter och ger poäng för, det är det du får. Ger du poäng för insamlade haschpåsar, ja det är klart. Då samlas det in en hisklig mängd haschpåsar. Däremot betyder det inte att narkotikabrottsligheten minskar på något sätt. Oh nej! Det betyder bara, exakt och bara, att det samlas in en jävla massa haschpåsar. Jag kan berätta en liten personlig grej här. Jag har ingen erfarenhet med haschpåsar, men jag är gräsänkling numera, då ska man göra någonting. Så att jag gick här gräsänkling? Och... ja. Ja. Jag var det snabb, Hans. Ja, jag vet. Jag gick här om kvällen på ett föredrag om medicinsk cannabis. Och det var mycket intressant, ska jag säga. Yeah. Det finns fantastiska medicinska effekter i det här, cannabisoljor och såna saker. Så det var ett möte för att legalisera det här då i den delstat jag bor i. Mm. Det finns ju faktiskt medicinsk cannabis i Sverige. Det finns enstaka undantagsfall där det faktiskt skrivs ut. Jag har för mig att det är mot någon form av starr som man kan använda cannabis. Det finns några enstaka saker som cannabis kan skrivas ut till i Sverige. Mm. Men mycket är det ju inte. Och naturligtvis ses ju inte med blida ögon. Och man skulle ju helst vilja förbjuda den naturligtvis. Nej, jag tror att vi måste springa rakt in i huvudämnet. Annars blir det inget huvudämne. Nej, vi ska tala om frihetstiden. Samt killen som avskaffade frihetstiden. Just det. Det står ju det i de här gamla böckerna. I dagens historieundervisning så
läser man ofta ordet frihetstiden och så får man för sig att det var en fri tid. Det var egentligen inte, det var frihet från det kungliga enväldet som avses. Vi kanske ska orientera lite här. Det är alltså, Karl den 12 har just dött. Han har bedrivit så många krig så att Sverige är utfattigt. Befolkningen svälter. Det saknas en ganska väsentlig mängd av manliga befolkning som har dött i krig. Det är trots, kort sagt, jämfört med tidigare, så är det alltså misär i Sverige i princip. Och folk börjar till slut tycka att det här med kungligt envälde, då man såg att det var ju Karl den 12 som hade drivit det här själv. Och man kom fram till att nej, kungligt envälde, nu är vi trötta på det här. Och det insåg väl även adeln och bestämde sig för att göra någonting åt det här. Det var det stora nordiska kriget som hade utkämpats från 1700 till 1721. Karl, han ströker med där i slutet. 1718. Precis. Ganska omedelbart så blir det väl så att makten, det blir ju inte maktvakuum när han försvinner. Nu kan inte jag exakt bråket kring tronföljden där, men det är väl en herre som heter Arvid Horn som tar över. Han var ledare för rådet. Ja. Som var kungens maktmotpol egentligen på den tiden, kan man säga. Det var rådet och kungligheten som styrde riket. Och rådet var en gammal institution. Ja, och Arvid Horn försökte väl hålla Sverige ur krig direkt därefter. Om jag förstått rätt så blev han senare anklagad för att vara en mes. För att han inte alls var lika krigisk. Samtidigt som Sverige försöker på något sätt samla sig. Man kan ju tänka sig hur det ser ut i landet. Det är övergivna jordbruk. Det är jordbruk som inte kan drivas, för det finns inte tillräckligt med arbetskraft. Männen är borta, det finns bara gamla gummor och små barn. Det finns ingen industri, för den har i princip havererat under Karl den 12, för att alla pengar lades på kulor och krut. Och det här löser ju sig självt om man lämnar folk i fred. Och till att börja med så lämnas väl folk lite i fred. Det blir väl lite lugnare under Arvid Horn. Ja, du har ju också en hisklig inflation. Du hade ju den här herr baron von Goertz, Karl den 12:s högra hand, vi har nämnt honom förut, som tryckte upp alla de här plåtpengarna. Ja, nödmynten, ja. Nödmynten som hette allt från Mercurius och Mars till den sista utgåvan, tror jag, hette Publica Fide, allmänhetens förtroende. Vad hette inte den innan, Sista hoppet eller någonting sådär liknande? Det var så här bizarrt. Ja, hoppet tror jag den hette, ja. Förhoppningsekonomi. Ja, men det långsamt blir ju lite bättre. Inte moderna mått, bra överhuvudtaget. Men Arvid Horn på något sätt driver det här, och det är ju en form av inofficiellt styre, ska man komma ihåg. Det finns ju inga, vad jag förstod, fanns det inga jättetydliga regler för vad som skulle ske här. Men kungamakten försvagas helt klart. Ja, det var ju Karl XII:s syster Ulrika Eleonora som tog på sig kungamakten. Mm. Och det var en liten tronstrid där om vem som skulle få den. Hon hävdade att hon hade den genom arvsrätt, vilket hon egentligen inte hade då, men hon styrde ett tag och till slut så blev hon faktiskt vald då som Sveriges regent, bara under 2 års tid, till 1720. Sen gav hon den till sin make, Fredrik den förste. Och han var från Hessen, kom från hessiska ätten. Så här blev det alltså ett byte av kungaätt från den falsiska, som den heter, till den hessiska. Och han lärde sig i princip aldrig svenska. Han var en främling i landet. Jag kan säga att det här är en av de kungar som, jag kommer ihåg i skolans historieskrivning, så stod det var Fredrik den första och så var det typ tomt. Han gjorde i princip ingenting. Det var väldigt, väldigt lite som hände under honom. Vilket man på sitt sätt kan tycka var bra, om det nu inte hade varit för att andra politiska intressenter börjar ju söka makten. Arvid Horn var ju som sagt lite bättre än tidigare och lite för bra för vissa andra. Folk tyckte han var en mes, och han blir ju utmanad av det som sen kommer att kallas Hattpartiet. Ska vi se, den här Fredrik. Jag tror att Strindberg utnämnde honom till Sveriges absolut sämsta regent. Det var inte kul. Ja, det får mig instinktivt att vilja tro att han var väldigt bra regent. Precis som folk brukar säga, att de amerikanska presidenter som folk känner till minst eller tycker minst om brukar vara de bästa. Han levde ett ganska så utsvävande liv och skaffade sig lite mätresser och så vidare. Vår kära monarkistvän Björn,
Jag brukar ju påpeka att det är alldeles utmärkt om kungen är en idiot. Han brukar ju alltid påpeka att nuvarande kungen skulle vara en fantastisk regent. Han är ju bara intresserad av fruntimmer och bilar och jakt. Mm. Och lite det spåret skulle jag hävda att det här är nog ganska bra regent om det inte hade varit för det förmaskade rådet och hattpartiet som då dyker upp och kastar ut Arvid Horn. För nu ska de göra saker. Just det. Och hur länge dröjer det som faktiskt gör någonting? Ja, det dröjer inte så länge. Man börjar sätta igång... Man har ju nya idéer då, industrialisering, och man har idéer om jordbruk, och man har mycket progressiva idéer. Och mycket av det här kommer från Frankrike. Och Hattpartiet var ju en fransk inspirerat. Så att Arvid Horn, och han blev ju det som senare kommer kallas för en mössa. Och de hade mycket samarbete med Storbritannien, och Ryssland hade mycket samarbete, som jag säger. Ja. Man såg dem som allierade. Och hattarna var stödda av Frankrike, och år 1738, alltså 20 år efter Karl XII:s död, så organiserade man sig då i det här hattpartiet. Det är ju inte partier som partier idag, men en grupp inom rådet och ständerna som kallar sig för hattarna. Ja, det var väl mycket vänskapsband och eventuellt även ekonomiska band som band dem samman. Det fanns inget parti med stadgar och idéprogram, och det ska man i och för sig vara glad för. Utan det var väl huvudsakligen, man ska komma ihåg att de som satt i det här rådet, de som utgjorde den så kallade riksdagen på den tiden, var nästan bara adeln. Prästerna, borgarna och bönderna var representerade, men utgjorde tillsammans inte mer än drygt 25%, kanske 30% av alla som fick vara där och säga någonting. Och resten var alla större adelssläkter, skulle ju skicka en man, hade ju en representant. Så att det var i princip en adelsintern verksamhet där helt och hållet. Mm. Ja, hattarna kom ju till makten där, vad var det, 1738 sa vi, va? Mm. Och man sparkade ut Arvid, den snälle mesen. Han var nog ingen mes, han var nog klok snarare. Ja, det är nog inte omöjligt att han var en av the good guys, vill jag säga, men det kanske man inte ska säga. Men en av de mindre illa som har styrt Sverige. Mm. Det uppstod ett rysshat i Sverige. Det var ett krig mellan Ryssland och Turkiet. Och det var en svensk kurir, major Malcolm Sinclair, som mördades. Och det här ökade på rysshatet, och hattpartiet fick vind i seglen. Den här Sinclair gav vi upp på, det var en visa, Sinclairs visan kanske talas om. Nå, nu får du förklara. Det låter lite vagt bekant, men jag kan inte komma på vad det är för någonting. Nej, man gjorde en visa efter honom, och den är väldigt, väldigt känd visa. Och den bidrog till hattarnas maktövertagande. En svensk ryssfientlig propagandavisa med 90 verser. 90 verser? Mm. Ja, det är en bra visa. Tänk om du skrev sådana fortfarande. Det här bidrog alltså till att rysshatet spreds, och därmed föraktet för mössorna, som de skulle komma att kalla senare, och segern för hattarna. Och i och med att det gick så fruktansvärt bra för Karl XII, så bestämmer sig hattarna 1741 för att... kriga mot Ryssland. Absolut. Och det här var undersatt av Frankrike då också. Mm. Det var väl inget riktigt storkrig det här, vad jag förstått. Utan det var väl en mindre drabbning om man jämför med alla de män som Karl XII ledde i döden. Men likväl blev det ju krig. Ja, man ville ha tillbaka det som Karl XII hade förlorat. Om det var Estland, tror jag, och någonting mera. Men det slutade med att man fick avträda ytterligare land till Ryssland. Man tappade ytterligare lite stormaktsstatus. Så det var ingen höjdare. Det är ingen höjdare. Så vad man också gjorde under den här tiden då, man satsade på det som jag nämnde, de manufakturer som var en föregångare till industrier. Det var i princip entreprenörer som samlades under samma tak och delade verktyg och hade fått kungligt privilegium att tillverka vad det nu kunde vara, skor eller på
porslin eller någonting sånt. Mm. Någon form av monopolverkstad med statligt stöd helt enkelt. Ja, och statlig finansiering också. Det subventionerades kraftigt. Man har fått för sig att man skulle göra Sverige till en rik nation. Och då behövde man subventionera de här försöken. Och det uppstod manufakturer över hela landet naturligtvis. Det man subventionerar får man mer av. Jag tänkte skjuta in lite där. För det här är ju en fantastisk, ja, korporatistisk idé naturligtvis. Men en av de första svenskarna som faktiskt hade sunda ekonomiska idéer dök ju upp här. Även känd som Anders Chydenius. En pastor från Östernorrland, va? Finska sidan. Och han är ju kanske den första ekonomiskt liberala skribenten i svensk historia. Han skrev verket Den nationale vinsten, som var i princip ett slag för ekonomisk internationell liberalism, frihandel och så vidare. Jag var bara tvungen att skjuta in det eftersom vi var satt och pratade om dåliga ekonomiska idéer som till exempel statsfinansierade manufakturer. Ja, som man kan tro så var ju också Riksbanken involverad i det här naturligtvis. Det trycktes upp en hisklig massa pengar igen och ja, inflation, myntförsämring, det gamla vanliga. Och det finns, jag vet, har du läst Rothbards stora verk om ekonomisk historia? Nu ska vi se, den som är, skulle blivit tre delar men blev två. Just precis. Du har Economic History, jag har läst första delen, Economic Science Before Adam Smith, eller om det är Economic History Before Adam Smith. Men jag misstänker att du refererar till den andra delen som handlar om Adam Smith och fram till slutet av 1800-talet. Ja, för att han nämner ju Sverige och frihetstiden där. Och inflationspolitiken som bedrevs. Och en del personer, så den kan jag rekommendera faktiskt. Så allt det här går ju hand i hand. Du har statliga subventioner, du har inflationspolitik, du har krig. Och naturligtvis ett stort misslyckande på slutet. Vad var Stora Daldansen? Ja, det var en efter kriget som slutade 1743 så kom då den stora daldansen och det var ett dalauppror mot partiväldet. Mm. Det var ett av dalkararnas många uppror. De är bra på det där dalkararna. Ja, de var det i alla fall. Man önskar att de skulle vakna till igen. Ja, vi får ringa vår odalboende och fråga om han kan tänka sig och tåga mot huvudstaden. Ja, men eller hur? Det börjar bli dags det. Ja, och sen så trixar man. Till slut så går makten över till mössorna igen. Och då försöker man reparera myntväsendet. Under den här tiden så har ju Sverige ett väldigt komplicerat penningsystem. Med både silver och koppar. Det här ställer ju till oändliga problem. Man ska försöka reglera kursen mellan de här. Det går ju inte. Nej, det som händer när man reglerar kurser och det inte följer kostnaden för att tillverka pengarna är ju oundvikligen att de dyrare pengarna, de pengarna som är värda, som är artificiellt undervärderade, som egentligen är värda mer, de försvinner ur cirkulation. Det finns ju en ekonomisk lag som heter Gresham's Law. Som förklarar just det fenomenet, har du två parallella valutor och den ena blir artificiellt undervärderad så försvinner den ur cirkulation. Precis. Och jag tror att det var silvret som huvudsakligen försvann ur cirkulation. För att man hade gått om koppar så man ville artificiellt uppvärdera kopparen och då blev bara kopparmynten kvar för de var mycket mindre värda på riktigt. Och silvret försvinner i princip, vanligt folk har inte silvermynt. Mm. Om jag nu minns historien rätt. Jo, man försökte ju reglera kopparpriset då. Myntningen av koppar. Det var fri myntning till silver. Du fick alltså slå mynt av vilken silverklump du ville, men du fick inte göra det med koppar. För man hade så mycket koppar som man ville, ja, man la kyrktak med det när man försökte prångla ut den på världsmarknaden och så vidare. Och det här ledde ju naturligtvis till monetärt kaos. Vi får lite nya kungar här också. Ja, ytterligare kung, en kung som nästan ingen känner till, eller han gjorde ju inte så mycket. Adolf Fredrik, va? Ja, precis. Ytterligare en tysk från början. Huset Holstein-Gottorp. Tillhörde, nu heter det ju Schleswig-Holstein nu för tiden, visst tänker jag. Men tillhörde det här fortfarande Sverige på den tiden?
Vi tog ju en liten bit av Tyskland, men det var ju under Gustav II Adolf, om jag minns rätt. Har vi tvingats lämna tillbaka det redan här? En bra fråga som vi naturligtvis skulle ha kollat upp. Övning åt lyssnarna. Jag tror att det här inte längre tillhör Sverige. Nej. Vi tar in Adolf Fredrik från Holstein-Gottorp. Ja, och han är ju inte speciellt aktiv som kung. Inte speciellt intresserad heller. Det var ju så att Ulrika och Fredrik, de hade ju inga barn. Så då fick man ta och importera en ny kung här. Och han var som sagt inte speciellt intresserad. Han föredrog att stå vid sin svarvstol och svarva snusdosor. På riktigt? Ja, ja, visst. Jag har en av mina gamla skolhistorieböcker från 1800-talet. Det stod att han var inte intresserad av statsmannamässiga saker, utan var mest intresserad av att dreja och svarva. Ja, ytterligare en kung som jag skulle kunna tänka mig ha ovanför mig utan större problem. Ja. Fina snusdosor. Ja. Gett upphov till, i alla fall gett namn till Adolf Fredriks kyrka och Adolf Fredriks musikskola. Mm. Men här är det alltså, det har blivit lite käbbel fram och tillbaka. Mösspartiet, som ju då anklagades vara, Hattpartiet var ju på något plan köpt av fransmännen och mot ryssarna. Mösspartiet å andra sidan anklagades ju vara köpt av ryssarna lite. Och går ryssarnas intresse. Och man ska väl veta att i de här adelsklubbarna som utgjorde det svenska styret, så var det väldigt många som tog utländska pengar för att på något sätt föra fram utländska åsikter inom Sverige. Jag vet inte varför Sverige var så viktigt, men ja, vi låg väl strategiskt där någonstans mellan Frankrike och Ryssland. Ja, varför är Libyen viktigt? Varför är Jemen viktigt? Varför är... och så vidare och så vidare. Jo, något åt det hållet. Det var väl helt enkelt så att det var via Sverige som man skulle kriga. Sverige hade ju all möjlighet att invadera Ryssland. Det var jobbigare för Frankrike, de hade ju en bit att gå naturligtvis. Mm. Adolf Fredrik blev insatt av Ryssland, kan man säga. Vi kanske ska nämna, jag tänkte vi skulle nämna ett par saker som är värda att nämna. En av de mest internationellt kända svenskarna överhuvudtaget, en mest kända svenska vetenskapsmännen någonsin, är ju Carl von Linné, han som samlade blommor. Och han verkade ju under den här tiden. Det fanns ju lite bildning. Och allting var ju inte misär för alla. Man ska komma ihåg att det alltid finns en liten elit som klarar sig lite bättre. Men för vanligt folk var det fortfarande inte så kul. Trots att hattarna och mössorna, ja, de kämpade om inflaterandet och vart subventionerna skulle gå och så vidare. Och så startar man väl ytterligare ett krig. Mm. Det är naturligtvis det pommerska kriget 1752 till 1762 vi talar om. Klaus, du kan få sjunga en liten sång medan jag slår upp det rätta pommerska kriget. Jag sjunger en sång. Jag kan tala om hur Adolf Fredrik dog. Var det semlorna? Det var semlorna. Står så här. I bulletinen om kungens död står följande att läsa. Han dog alltså 1771. Hans majestäts dödsfall har skett av indigestion av hetvägg, surkål, rovor, hummer, kaviar, böckling och champagnevin. Som kommentar på det här skrev greve Johan Gabriel Oxenstierna. Det är ej att omkomma på det mest lysande sätt, utan att dö en prost död. Vi skulle nämna lite kort det pommerska kriget mellan 1757 och 1762. Och då är det ju som så roligt att det är faktiskt Hattpartiet som har ställt till med det här igen. Hattpartiet har kommit fram till att vore det inte kul att få tillbaka sina besittningar i Pommern igen. Precis som man försökte i Ryssland. Ja, det här måste ju vara riktigt bra. Så vi gör ett försök på det här. Så vad man gör är naturligtvis, eftersom man är franskvänliga och ryssovänliga, att man slår sig ihop med Frankrike och man ger sig i krig med, jag ska inte säga Tyskland, inte riktigt sant, man ger sig i krig med Preussen. Problemet är att det här går väl sådär, skulle jag vilja påstå.
Det går inte jättedåligt, det går inte jättebra heller. I själva verket, så när kriget faktiskt är slut och när Sverige dras ur, så har det hänt i princip ingenting alls. Och ja, det enda som har hänt är att det har kostat massa pengar som vanligt. Jag ska citera Wikipedia här. Citat: den oreda som kriget orsakade i de svenska statsfinanserna bidrog till att hattarna föll från makten 1765. Så efter ytterligare ett meningslöst och onödigt krig så får svenskarna återigen nog av det eviga pengarullandet på krigsmaskineriet. Det här liknar lite, alltså pengarullande på imperialistisk krigsmaskineri, det är ganska intressanta paralleller till moderna världen. Det finns ett annat bra citat från Wikipedia. Vartifrån känner ni igen det här? Eftersom Sverige ville undvika intrycket av ett anfallskrig som inte fick inledas utan riksdagens samtycke, utfärdades ingen krigsförklaring. Vad känner vi igen det här från, Klaus? Ja, det låter som den amerikanska maskineriet. Ja, hur många sådana här har USA nu gjort? Det här var ju intressant nog Sverige under slutet, i princip efter sin stormaktsperiod. Det här var ju de tråkiga åren efter, när man försökte på något sätt bibehålla sin stormakt, men det gick ju inget bra. Nej, precis. Så kan det gå. Men det här tar slut 1765 och det så kallade hattpartiet blir avpoliterade och mössorna klättrar väl upp och börjar ta makten lite, mössfalangen inom svenska riksdagen. Men sen kommer ju då farbrorn, herren som bestämmer sig för att göra slut på det här förbaskade partiväldet. 1771 tillträdde Gustav den tredje som svensk konung. Och vad tycker vi om Gustav den tredje, Klaus? Ja, så jag gillar ju Gustav den tredje, måste jag säga. För han gjorde slut på partiväldet. Det börjar bra. Jag tror jag sagt det förut. Det börjar bra med Gustav den tredje. Och sen så vill ju också han kriga mot Ryssland. Jo, vi kommer till det här också. Men han gjorde slut på partiväldet. Det blir många citat den här gången. Jag ska citera Olof von Dalin också, som skrev på den här tiden. Jag tror att var och en som binder sig till partier och inrikes gnabb bevisar sig antingen vara en skälm eller en narr. Så skrevs det. Och det var väl lite det här Gustav den tredje. Gustav den tredje inställning att nu skulle det vara slut på partiväldet som hade slitit sönder Sverige och lett till onödiga krig och inflation och allmän misär. Han gjorde en del bra grejer där. Han lät ju allmogen köpa mark, vilket de inte fick göra förut. Han öppnade upp. Han tog ifrån adeln en hel del makt. Och det har ju ofta varit så i Sverige att kungen och folket, eller bondefolket, har ofta stått på samma sida mot adeln. Och så även i detta fall. Ja, Gustav den tredje, om man ska försöka sig på en enkel analys, jag tror han var bättre i början än i slutet. Men jag tänkte dra lite ur min absoluta favoritbok här i världen, Nordisk familjebok. För att historien har ju beskrivit Gustav den tredje på diverse olika sätt. Och historien har inte alltid varit vänlig mot honom. Lite beroende på vilken historiebok. Men det blir lite mer högläsning ur bra historieböcker här. Gustav den tredje hade redan så som barn och dagalagt en ovanlig föreställningskonst och en överdriven smak för prål och teatraliska föreställningar. Dessa egenskaper utvecklade sig ännu mer hos honom då han blev äldre. Men å andra sidan hade han även förtjänster som överskilde dessa fel, nämligen en varm kärlek till fosterlandet, dess ära och dess stora minnen. Vid hans tillträde till regeringen hade det härskande partiet ställt landet i ett nesligt beroende av Ryssland. En svår hungersnöd rådde och det allmänna missnöjet var stort. Många funnos som önskade att kungen skulle ha mer makt för att kunna stävja partiernas självrådighet. Av denna sinnesstämning begagnade sig kungen och verkställde en revolution. Då är det alltså så här att det som beskrivs här, Gustav III tar till makten. Hattarna försvann och det är ett evigt fram och tillbaka med hattarna och mössorna. Men hattarna misslyckades som sagt med sitt pommerska krig. Ett evigt hattande. Ja, ett evigt hattande. Hattarna misslyckades med sitt pommerska krig och avpoliterades 1765. Då tar mössorna över. När Gustav III tillträder så har mössorna redan hunnit, som det sades, ställt landet i ett nesligt beroende av Ryssland. Mössorna var då det mer Rysslandsvänliga och Frankrike-ovänliga partiet. Och kungen känner alltså att
kom ju ganska snabbt på att det här duger ju inte, helt enkelt. Just det, det finns en, jag får flika in en sak här. Det finns en svensk trubadur, Stefan Andersson. Stefan Andersson, okej. Okay. Mm. Han har skrivit, han gör lite historisk musik, eller musik på olika historiska teman. Han har gjort ett album på Gustav den tredje, som heter just Teaterkungen, som han kommer att kallas. Och den här beskriver historien om partiväldet, hattarna och mössorna, Gustav den tredjes. Hans pappa dog, han tog över och han steg till makten och gjorde revolution och ända till slutet. Rekommenderas, mycket bra. Jag vet att det finns vissa, det finns en låt där bland annat som handlar om revolutionen. Mm. Väldigt känslosam. Ja, det dröjde ju inte så länge innan revolutionen. Året efter, 1772, så kom ju Gustav III fram till att nu får det faktiskt vara nog. Och genomför sin revolution, och det är ju en oblodig revolution. Vad han i princip gör är att han med hjälp av armén sätter de viktigaste delarna av mösspartiet, försätts i arrest och fängslas. Och man skriver raskt ihop en ny regeringsform, vilket är 1772 års regeringsform. Och sedan kräver man helt sonika att riksdagsmännen skriver under på denna regeringsform. Och sen släpper man faktiskt de man hade satt i fängsel. Så att det är ingen blodig revolution, utan han är helt sonika bestämmer att nej, nu blir det en ny regeringsform här. Och det var egentligen ingen som sa emot tillräckligt mycket, eller vågade sig emot tillräckligt mycket. Det var ju så här att man hade ju fyra stånd på den här tiden, och man hade tidigare beslutat att det räckte med att tre av stånden var överens. Och vad han då gjorde var att han fängslade adelsmännen dagen innan det här skulle beslutas. Och vips så hade man majoritet med, enhällig majoritet med tre stånd. Ja, väldigt fint. Han höll ju ett berömt tal här. Och jag ska inte läsa talet, utan det blir åter en nordisk familjebok som får stå för referatet. Men det är lite intressant ur både historisk och kanske till och med libertariansk synvinkel. Vi läser lite nordisk familjebok här. Till sist förklarar han att han långt ifrån att vilja vidröra friheten endast ville avskaffa självsvåldet, men att verklig frihet endast kunde betryggas genom en oryglig lag vars bokstav ej får förvrängas och som förbinder ej blott kungen utan även på olika sätt ständerna samt ej kan hävas eller ändras utan bådas fria samtycke. Därefter upplästes den nya regeringsformen som lade stor makt i konungens hand, men ännu icke envälde. Sedan ständerna enhälligt antagit densamma, underskrev konungen en högtidlig försäkran där han lovade att styra riket efter den nya grundlagen. Kort därefter frigavs de arresterade riksråden och riksdagsmännen. I det nya rådet insatte konungen såväl hattar som mössor samt förbjöd att någonsin mer begagna dessa förhatliga partinamn. Och så var det slut på partiväldet. Kan vi förbjuda Miljöpartiets namn och Vänsterpartiet? Alltså Miljöpartiet har ju snart förbjudit sig själva från allmän debatt. Nya Moderaterna. Det jag tycker är intressant med det här är att för det första Gustav III hade en del att säga för friheten. Han var inte helt ofrihetlig i vissa sina beslut, och han tycktes ändå vara en förkämpe för den moderna friheten. Det andra intressanta är att han pratar om en oryglig lag som inte får förvrängas. Och det här tycker jag är ganska intressant. Det är vad han i princip anklagar tidigare partivet för gjort är att förvränga lagen. Och det här, just det här med lagen är ju någonting som står mig ganska kärt. Lagen som inte ska kunna förvrängas av män, utan lagen är vad den är. Den ska inte stiftas, den är känd så att säga. Den är evig. Så Gustav III var ganska intressant i början. Mm, det tycker jag verkligen. Det här du sa att han satte in en ny grundlag, man kan kalla det regeringsform i alla fall, heter det. 1772. Och den här kompletterades sen med någonting som kallas för förenings- och säkerhetsakten ett par år senare. Och den gjorde enväldet ytterligare lite starkare. Men han var inte fullständigt enväldig faktiskt, han hade inte makt över beskattningen. Utan det låg fortfarande i riksdagen. Så det var inget riktigt envälde. Nej, åtminstone inte än. Men
han, efter att han tagit makten, så precis som alla makthavare, så börjar han, kan man ju ana att han börjar gilla makten en hel del. Och sen är det ju naturligtvis så att det finns ju ingen i det här landet som någonsin kan hålla sig. En av hans första problem är att man får för sig att man ska förbjuda hembränd sprit och instifta de här, vad heter de, Bränerierna. Ja, jag antar att det var dels att man vill ha in skatt och dels att man på något sätt vill kontrollera superiet, vilket ju också en lång tradition i Sverige av att försöka kontrollera superiet. Men det leder dock till att hela befolkningen blir asförbannade. Och för att dra uppmärksamhet från det här, kan du gissa vad Gustav III gör? Han går mot Ryssland. Han startar krig mot Ryssland igen. Alla ska ha ett eget krig mot Ryssland. Det här går inte så bra. Det ledde i närmast till uppror inom armén för att det gick så dåligt. Och det höll på att bli riktigt pinsamt för stackars Gustav, om det inte vore så att Danmark hade tagit tillfället i akt och börjat skjuta Sverige i flanken. Danmark startar alltså krig mot Sverige under pågående krig som Sverige har mot Ryssland. Lyckligtvis dyker därefter England upp och säger åt dansken att sluta. Annars jädrar. Vilket dansken då gör. Det blir inte så mycket mer i dansk-svenska kriget. Sverige misslyckas med sin, Gustav III misslyckas med sin kampanj mot Ryssland. Och vi är tillbaka ungefär där vi startade. Om jag inte minns fel så var vi tvungna att ge bort ännu lite mer till Ryssland. Ja, för jag backar. Jag bara går tillbaka till det här bränneriet. Superiet. Absolut. Jag har i min lärobok i Fäderneslandets historia från 1876 följande citat. Under frihetstiden hade en farlig osed inrotat sig bland svenska folket, i synnerhet bland allmogen, nämligen omåttlig tillverkning och förtärning av brännvin. Mm, det är väl ungefär som nu då, under rådande frihetstid och partivälde. Gustav III förordnade nu att brännvin ej finge tillverkas av andra än kronan och anlade kronobrännerier. Detta gjorde han i den bästa avsikt, men det visade sig att brännvinssupandet därigenom, får jag ett ord här? Ökade. Ökade istället för att minskas, och kronobrännerierna väckte mycket missnöje, i synnerhet bland allmogen. Det är ju så intressant, för att jag varje gång någon säger att det har varit en jobbig period i Sverige när folk söp för mycket, så börjar jag nu för tiden misstänka att det här är bara propaganda som på något sätt har prackats på oss. För jag har aldrig sett några bevis för att supandet var mer utbrett under en period när historien säger att det var mer utbrett. Det var ju likadant när man inskaffade motbokssystemet. Då var ju supandet så utbrett så vi stod inför avgrundens rand. Och det kanske det var, men jag tror, alltså, det är en sån här sak. Vill man införa begränsningar eller beskattningar eller någonting, då måste man ju säga att supandet är hemskt. Det är mycket mer supande nu än det var tidigare. Men jag är inte så säker på att jag tror på det. Jag tror att supande har funnits i alla tider. Och jag tror snarare att det med tiden har blivit bättre. Ju bättre folk får det ställt allmänt, desto mindre anledning har de att ta till flaskan som sitt enda nöje. Ja, man undrar ju här vad som gjorde att supandet ökade istället för minskade när han gjorde det. Alltså jag tror nästan att superiet har inte så mycket med priset på spriten att göra. Eller tillgång, eller ja, om man begränsar den och så vidare. Utan, kanske inte det monetära priset i alla fall. Ja, det är några andra faktorer som är kulturella som jag tror är viktigare. Jag ska bara säga en annan sak han gjorde också. Han räddade ju upp penningväsendet. Mm. Så att han avskaffade de här jobbiga kopparpengarna. Och införde silver som myntfot. Ja, det var väl på tiden. Här finns ju en konspirationsteori som vissa tycker om att dra upp, som jag i och för sig inte tror så mycket på. Som alla vet så Gustav III blir ju senare mördad, vi kommer till det. Och folk hävdar att det var för att han försökte ta ifrån bankerna deras rätt att slå pengar. På samma sätt som folk hävdar att Kennedy blev mördad för att han pressade igenom någon lag gällande silvermyntningen. Jag tror nog att det kan vara annat som fick Gustav III mördad. Men även jag måste kliva tillbaka ett steg, för att jag inser att det finns en sak här som någon, om inte jag säger det nu så kommer någon ta upp det. Apropå hur kriget mot Ryssland gick. Kriget mot Ryssland hade faktiskt en höjdpunkt för svenskarna. Även känt som slaget vid Svensksund. Som var en jättestor... Det beskrivs som Sveriges största marina seger någonsin. Det vill säga, jag antar att man pangade ner ganska många ryska båtar. Däremot så
på det stora hela så kan, vet jag inte om man kan kalla för en lyckad kampanj mot ryssen. Det är ytterst få som, eller om jag skulle säga att det finns knappt några krig som någonsin är värt det de kostar i människoliv och pengar. Möjligen försvarskrig, men det kan man ju knappast kalla det här för. Just det. Oj, det ska jag säga också, om jag får ta tillbaka ytterligare steg också. Vi kommer aldrig med varandra, vi bara sitter här och... Jo, han räddade ju upp pengarna. Men, vad tror du hände med kriget med Ryssland? Fick han slut på pengar, eller? Ja, han började spela ut pengarna igen, såklart. Jaha, ja. Och så fick vi inflation igen. Ja, och så fick vi inflation igen. Fick vi de här Schillingbank och allt vad de hette, de här spännande mynt. Knaspengarna. Ja, det var mycket inflation från slutet av 16 och sen hela 17-talet var det bara en evig inflation. Det hänger ju samman med krig förr och numera med välfärdsbygge. Ja. Nåväl, Gustav den tredje misslyckas med ryska kriget, men han skissar på planer för nya krig, för det är det man gör när man är kung. Och så var det här du nämnde. Han har ju sin andra statsvälvning, som det kallas, Förenings- och säkerhetsakten 1789, när han börjar närma sig riktigt envälde, för nu tycker han att det är dags. Makten känns ju rätt bra. Men då får ju delar av adeln får ju nog. Mörka moln på himmelen syns skymta utanför. Ja, denna politik som förs, den söndrar och förstör. Och det är min plikt, min skyldighet att detta ändra på. Jag tänker inte stå här och se på. Ett ord skrivet i blod. Revolution. I textunderlaget här har jag skrivit att ett surkart ur adeln vid namn Ankarström får nog och skjuter konungen på en maskerad med två kulor och en halv näbe nubb. Då tyckte jag var duktig på att formulera mig. Så att vi nöjer oss med den formuleringen. Gustav III blir skjuten med kulor och nubb av ett surkart som heter Ankarström. Däremot så överlever han ju det här. Initialt. Han blir skjuten i ryggen. Det är en maskerad här och man låser dörrarna och ganska raskt kommer fram till att det är Ankarström som har skjutit. Och kungen vädjar ju då för att Ankarström inte ska dödas. Sen visar sig att det finns ju fler som står bakom det här. Problemet med att bli skjuten på den här tiden är att det finns ju ingen medicin, inga antibiotika, inte någonting. Så uppenbarligen så får kungen en ganska allvarlig infektion och dör sedan i sviten av det här. Han har ju nämligen ryggen full av... Ja, de två kulorna vet inte fast de gjorde så mycket skada, men den här nubben som han fyllt pistolen med, det vill säga småspiken, är ju bara till för att det ska bli så otrevligt som möjligt efteråt. Kort sagt, kungen dör i infektioner. Hade det varit idag så hade han inte tagit någon större skada alls och blivit skjuten i ryggen av en sån här dålig pistol. Men han dör, och Ankarström ställs naturligtvis inför rätta. Och kungen ville inte att han skulle dödas. Självklart ska Ankarström dödas. Han blir piskad på tre torg och därefter halshuggen och steglad. Det intressanta med historien är att han sägs ha varit ganska munter, eller åtminstone inte. Han verkade ganska glad när han paraderades genom staden och hejade på folk och så vidare, säger historien, Ankarström alltså. Mm. Att han hade kommit till ro med det som hade hänt och lät sig sedan piskas och halshuggas. Han var ju adelsman, så att de hade ju rätt till halshuggning som dödsstraff. Just det. Jag vet inte, allmogen blev hängd, eller hur var det där? Om allmogen dömdes till döden. Ja, sen hängde han väl kvar ett tag också. Ja, jag vet inte, man var inte så duktig på att hänga folk. Var man av adel så hade man rätt att bli dödad medelst svärd, förhoppningsvis ett vasst sådant. Mm, det finns en konspirationsteori här också. Om Ankarström, ja. Mm, och frimurare och så vidare och så vidare. Dessa eviga frimurare dyker upp överallt. Var det Ankarström som var frimurare eller var det Gustav III? Det sägs, jag har inte sett något bevis för detta, men att det finns en byst av Ankarström i en frimurarloge i Paris. Ja, det tror jag säkert. Men jag vet inte. Alltså, man ska komma ihåg, när man pratar om frimurar här, då pratar man om informella sällskap där folk har band till varandra. Det är klart som fasen att det funnits, inom svensk adel måste det ha funnits allsköns många intressanta konspirationer mot varandra. Och det här var ju en konspiration mot Gustav III. Det var ju flera som blev, som de uppdagades. De lyckades ju få Ankarström till slut att erkänna vilka fler som var med på det hela.
Just det. Det sitter ju faktiskt en frimurartriangel på självaste Stockholms slott också. Ja, har du sett de här lustiga bilderna, bevis att det finns, det är ju en ploj för att narras med folk som är överdrivet konspiratoriska och rita trianglar på precis allting. Trianglar under folks armar och sådana saker. Ja, ja, triangel här, triangel där, triangel höger, triangel vänster. Allting är en frimurarorden konspiration. Och jag menar, vi tycker ju om konspirationsteorier, särskilt som många av dem bevisar sig vara sanna, men det finns ju en gräns när man landar i konspirationsteorier som är så larviga så att det, man kan lika gärna ge upp från början. Mm. Och en hel del av de här frimurar och Illuminati-konspirationerna är ju så larviga så att nu tappade vi två lyssnare till, Klaus. Ja, Hans. Jag har alltid undrat om du inte är Illuminat. Illuminat? Upplyst? Jag har aldrig sett någon. Du har aldrig sett någon upplyst? Ja, de kanske har en liten triangelgloria som hänger över huvudet. Jag vet inte. Ja, men det sitter en stor triangel på slottet. Så då undrar man ju om den tillkom efter Gustav den tredje. Gustav den trekant. Gustav den trekant, ja. Ja, Klaus, du som kan svensk historia utan till. Gustav den tredje är nu död. Mm. Vad händer sen då? Man skriver en ny regeringsform. 1809 års regeringsform. Ja. Men vänta ett tag. Gustav III dör inte 1809 heller. Nej, men man skriver en... Nej, det gör han inte. Och sen kommer vi in på det här som vi pratade med Björn om. Vi pratade om Gustav den fjärde och vi pratade om allt det här. Så att man kan spola tillbaks bandet med avsnitt och lyssna på vad som hände. Mm. Vi därefter. Kanske ska spara det, jag vet inte. Har vi tagit oss förbi Gustav den tredje? Vi har repeterat frihetstid och tagit oss genom Gustav den tredje. Jag vet inte, det kanske räcker med historia så för nu. Eller vad tror du? Vill vi fortsätta? Nej, jag tycker det räcker så. Men det som jag tycker är intressant här. Man tittar på några stora steg i historien. Så skrevs då alltså... frihetstiden slutade 1772 med regeringsformen som Gustav den tredje skrev. Och den regeringsformen skrevs om då 1809. Som man väl formellt kan säga avslutade enväldet och även slutade informellt tidigare med att Gustav III dog. Så 1772-1809. Och sen nästa regeringsform skrevs då 1974. Och det var den som vi hörde i början här. Från riksdagens öppnande. Mm. Det var alltså sista riksdagen som öppnades med 1809 års regeringsform. Och det är intressant, tycker jag, om man tittar på de stora klossarna. Det är att just den tredje regeringsform 1772, den gjorde slut på partiväldet. Och 1974 års regeringsform, den återinförde partiväldet. För däremellan, efter 1809, när man gick och röstade, då skrev man namn på en lapp. Och man kunde, om man ville, skriva dit en partibeteckning. Men det var inte på något sätt nödvändigt. Det kallades i så fall för partigrupper. Att man röstade på en partigrupp eller på en fri grupp, den fria gruppen, om man inte skrev ett parti. Så att det här med partier, det var liksom ingen stor sak. Utan det var ett sätt att gruppera ihop folk. Men efter 1974 års regeringsform så var det partier man röstade på. Och det är en ganska stor skillnad. Det blir anonymt, det blir hattar och mössor igen. Det blir inflationspolitik, det blir samma mönster som spelas upp om och om igen. Och 1974 är inte så länge sedan, men vi börjar redan se effekterna ganska tydligt av det moderna partiväldet. Ja, det är ju intressant att notera hur makten svajar fram och tillbaka genom historien, och det finns ju ingen anledning att tro att det här är slut. Det är ju många som tror att vi lever i den eviga demokratins tidevarv. Jag tror väl en nominell demokrati kommer vi ha väldigt länge fortfarande, men om vi kommer ha demokrati på riktigt särskilt länge till, det är tvivliga på. Jag skulle väl snarare tro att vi går mot någon form av oligarki eller liknande, där du har
den styrande eliten, partiväldet, blir ännu mer elit och ännu mindre förankrad mot förankrad i de bredare folklagren. Allmogen kommer, det ser vi ju redan idag, alltså, man ska komma ihåg att om man tycker, om du kollar på politik längre tillbaka i tiden, visst fanns det en svensk välfärdsstat, visst togs det ut skatter som ständigt ökade och så vidare, men på något plan får man ändå känslan av att de människor som styrde Sverige innan 1974, säg 50- och 60-talet, de bodde åtminstone i Sverige. De människor som styr Sverige idag bor i någon sorts låtsasland som de tror är Sverige. Vi kan ju ta ett sånt exempel bara som att genomsnittslönen för en riksdagsman har ju varit ungefär som en gymnasielärares lön. Och nu är det på den nivån att ingen normal människa någonsin kan komma upp i de lönenivåerna, särskilt inte i Sverige. Så att glappet mellan befolkningen och de styrande tycks ju bli större. Och det är väl mycket därför det är så mycket skådespel i allt som görs nu också. Allt, de ska alltid spela på att de gör saker för folket och för vanligt folk och så vidare. Och det är ju inte på något sätt kopplat till någon förnuft, klokhet, bildning, perspektiv, förståelse för hur saker och ting fungerar. Det där är en skyddad verkstad alltså. Ja, och sista gången som någon i Sverige talade om vad som är rätt och statens roll och så vidare. Om jag förlåt det hela rätt, så den senaste som gjorde det och fick något större genomslag för det var Gösta Bohman. Kanske skulle ha ett avsnitt av gammelmoderaterna och Gösta Bohman en vacker dag. Gösta Bohman anammade ju en form av frihetsretorik ändå, där han påpekade att det finns en skillnad mellan samhället och staten, en skillnad mellan individen och staten. Men den här typen av diskurs har vi ju inte sett på ganska länge nu. Det finns ju inget parti och ingen politisk företrädare som nämner det här överhuvudtaget. Inte ens Centerpartiets nyliberaler tror jag är villiga att påpeka att staten är någonting helt annat än oss. Var det Birgitta Olsson som nyligen påpekade att det är viktigt att komma ihåg att man ska skaffa ett jobb för det är bra för välfärdsstaten? Ja. Och hon ska ju föreställa liberal då. Nu barn ska ni förstå att det är viktigt att ni har jobb så att ni kan få välfärdsstat. Ja, och det, alltså den mytologiska välfärdsstaten som är en, alltså på något plan så känns ju välfärdsstaten, alltså den moderna välfärdsstaten, är en utväxt ur partiväldet. Hade det funnits en välfärdsstat, och visst, välfärdsstaten härstammar från Bismarck, men hade det funnits inte funnits partivälde, så tror jag det hade sett annorlunda ut. Vi hade säkerligen fortfarande haft skatter, alldeles för höga sådana. Allting över noll är ju lite av en förolämpning. Och visst hade vi säkert haft någon form av välfärdsstat, men dyrkandet av staten är ju tätt sammanknutet med partiväldet. Och dyrkandet av staten innebär ju på något sätt att man tar bort allt annat som är fint och viktigt, som till exempel kungliga ceremonier och så vidare, som i sig är ganska tomma och meningslösa, men som åtminstone tar bort lite av det här det mytologiska av statsväldet liksom. Man projicerar det man tror på är en fin tradition, och sen har vi de tråkiga politikerna. Nu för tiden det man tror på är staten. Så det vet jag inte. Det känns som att det har gått väldigt mycket ut för 1974, kan vi väl säga i alla fall. Ja, mitt stora problem med pöbelväldet, det är så fruktansvärt fult. Ja, det är fruktansvärt okarismatiskt, fruktansvärt osympatiskt. Det finns ju en moderat faktiskt som röstade emot decemberöverkommelsen. Finn Bengtsson, ja. Det fanns en till, tror jag, som inte var känd från Skåne. Ja, just det. Han verkar faktiskt vara en man med bildning. Professor och docent och doktor och allt möjligt. Ja, det är väl de få med bildning som brukar säga emot. Nej, det ska jag inte säga. Men, jo, på något plan ändå. Folk som har läst tillräckligt mycket tenderar i alla fall att känna igen ett pöbelvälde när de ser det. Stefan Löfven skulle ju inte känna ett pöbelvälde om det kommer bet honom i rumpan, eftersom han står i ett pöbelvälde dagarna i ända. Ja, precis. Ja, nej, men som sagt, Gustav den tredje är ju blandad kompott. Jag tror ju att partiväldet,
att han avslutade partiväldet var nog enbart bra. Att han sen naturligtvis fick gjorde de sedvanliga maktanspråken och tyckte det var kul att invadera en ryssen en planer för någon annan. Det är väl sådär naturligtvis. Men i den tid han var så vet jag inte, jag kan tänka mig bra många färre svenska monarker. Karl den 12 till exempel. Du vet att hans Katarina den andra var ju drottning i Ryssland. Hans kusin var det. Så han förde krig mot sin kusin. Aj då. Det var ju inget bra. Mm. Hade hon sagt något dumt, han kanske hade sagt att han var för teatralisk när han var barn eller någonting. Så ja, jag vet inte. Jag gick en guidad tur på Gripsholms slott. Mycket fint slott ute, heter det, Marie Fred heter det, va? Ett sånt här gammalt skatteslott där man samlade in pengar från folk. I alla fall. Och guiden berättade lite grann om Gustav den tredje här. Och hon påstod att han ville vara lika stor som de andra Gustavarna. Gustav den första, Gustav den andra, Adolf. Och nu hade han ju namnet Gustav. Det förpliktigade lite grann att han också blev en krigarkonung. Jag vet inte. Vi vet inte vad som finns i människors hjärtan. Nej, det blir ju spekulationer. Men vi kan ju slå ett slag för att läsa äldre historieböcker också. De har ofta ett intressant perspektiv. Jag rekommenderar ju alltid Nordisk familjebok. Och vi får ju rekommendera Runeberg också, där bland annat Nordisk familjebok finns, men väldigt mycket annat smått och gott också. Ja, det är en fantastisk, fantastisk källa faktiskt. Ja, vi hoppas att projektet rullar vidare. Och som sagt, har man inget för sig så kan man för all del hjälpa till att granska deras inläsningar. Kolla så att deras OCR-program sköter sig. Och så rekommenderar jag också Stefan Anderssons Teaterkungen. Lyssna på den här gången, lyssna på texten. Han råkar förresten vara bror till min svåger. Jaha, ja. Nepotism. Reklam för bekanta. Det här går inte, Klaus. Det här är, vänta, det går visst. Det här är en privat podcast. Vi är precis vad fan som vi vill. Precis. Det var nog det vi hade för den här gången. Nästa gång får vi väl försöka fortsätta med lite mer om Gustav den tredje, men framförallt diskutera Gustav den fjärde. Och vad som händer därefter. Det är ju en ganska intressant period det också. Vi spår det. Ja. Som sagt, njut av partiväldet och den nya frihetstiden, så länge den varar. Det här har varit det 55:e avsnittet av Radio Mises. Och du vet förresten, måste bara säga det, Björn, din monarkistiske vän. Ja. Han hävdar ju att det är Carl Philip som är den riktiga tronföljaren. Ja, ja. Det var han ju tills man gjorde om grundlagen 1974. Ja, fast då var han inte född än. Var han det? Nej, han är väl inte... Nej, man gjorde om det senare. 79 tror jag man gjorde om den biten. Så var det. Det är ju successionsordningen som man gjorde om. Regeringsformen gjorde man om 74, va? Ja, precis. Och successionsordningen senare. Så det var ju någon, då var han född, tror jag. Så det var ju någon form av statskupp som tog bort hans legitima arvsrätt. Så var det. Och gav den till Victoria. Men orar inte, han kommer... Vi har fullt förtroende för att han kommer genomföra statskupp och skeppa sin syster till någon. Ja, var han skulle skeppa den någonstans. Om han skickar ut lite mejl här sen, Carl Philip, och säger, vi träffas på Stortorget i Gamla stan. Oömma kläder. Vassa föremål. Ställer vi upp då? Och vi ställer upp då? Ja, du. Nja. Jag tror nog han får sköta det där själv. Han får nog ta sitt appanage och hyra in lite tyska legoknäktar. Så blir det nog bra. Nu håller vi på att tramsa loss så mycket så det är dags att avsluta på riktigt. 55 avsnitt av Radio Mises. Vi tackar för oss. Singring. Tack och hej. Ljuvlig blomsterplan. Ja, mina lamm utförde. Och satte mig som jag var van. Där jag bäst lärkan hörde. Så kom till mig en gammal man, beprydd med silverhåren. Han såg mig ganska gunstigt an och hälsade god morgon. Hör, sade han, kom sela dem, följ med mig lite.